Ja, god morgon, god morgon och välkommen till Nyhetsmorgon den här torsdagen. Idag ska vi prata fastighetsskatter med Bosse Ringholm och Gunnar Hökmark. Det är nu 10 år sedan dåvarande riksbankschefen Bengt Dennis höjde räntan till 500%. Hör vad han säger om det idag. En ny utställning av Ernst Billgren ska vi prata om. En barnfigur och sånt. Fårvallning, EM i fårvallning startar idag på Gärdet här i Stockholm. Jag ska åka dit och sända direkt därifrån. Och så blir det sång och musik med operastjärnor som Loa Falkman och company. Men här kommer de inte att sjunga opera, någonting helt annat. Nu är klockan 6 och då är det dags för nyheter. God morgon. För första gången i år är de 4 borgerliga partierna större än Socialdemokraterna och Vänstern. Det vill säga Gallups mätning som presenteras av Nyheterna och Expressen idag. Socialdemokraterna rasar i undersökningen samtidigt som Folkpartiet ökar kraftigt. Det tycks vara grus i Göran Perssons valmaskineri. Sen i april har Socialdemokraterna backat med 10 procentenheter. Det visar den senaste gallupmätningen som presenteras av Nyheterna och Expressen idag. Valet är långt ifrån avgjort. Vänstern backar något till 10. Socialdemokraterna rasar till 35,3. Det är partiets sämsta notering sedan i november. Miljöpartiet får 4,7, Centern 5,2, Folkpartiet upp med hela 4,7 till 8,7, Kristdemokraterna upp till 12,2 och Moderaterna backar med 1,2 procentenheter. Det här innebär att för första gången i år är de 4 borgerliga partierna tillsammans större än Socialdemokraterna och Vänstern. Vi får se hur det blir när vi kommer närmare valet. Du har själv ingen förklaring till att det går neråt? Nej, men du vet vad jag har sagt hela våren. Svensk politik består av 2 block som är ganska jämstora. Och jag tror inte att vi har en annorlunda situation i den här valrörelsen. Så att det blir hårt, det här blir väldigt hårt på slutet. Och det kommer att handla om vem som lyckas att få sina väljare att gå och rösta. Med de här siffrorna skulle Göran Persson behöva stöd av både Vänstern och Miljöpartiet för att kunna fortsätta regera. Ja, Lena Smedsås, vad tror du orsaken är till Socialdemokraternas ras? Alltså att vinna ett val, att det går bra i en valrörelse, handlar väldigt mycket om att vinna verklighetsbeskrivningen. Och när Göran Persson talar om att han har knäckt arbetslösheten, att de har satsat jättemycket i skolor, i vården och så vidare, så det är det uppenbarligen en verklighet som svenska folket inte känner igen. Och det tror jag är huvudorsaken. Sen kan det naturligtvis finnas flera orsaker, men det är nog huvudorsaken. Vad är det som gör att Folkpartiet går så bra just nu? Ett enkelt svar skulle väl vara att säga att det här språktestet som de har lanserat, som uppenbarligen har för att få svensk medborgarskap, som uppenbarligen har ett starkt stöd bland många människor, att det är svaret. Men jag tror naturligtvis att det är en del av svaret. Men jag tror inte det är hela svaret, utan det handlar också om att det här partiet har fått en sån enormt stor uppmärksamhet nu. Och det är det som framförallt som gör att det strömmar nya väljare. Att de hade liksom en potential. Det fanns sådana som tyckte att Folkpartiet var ganska bra och som med detta nu när partiet uppmärksammas så mycket. Tror du att vi när den här valrörelsen är slut kommer att kalla Lars Leijonborg svensk politiks comeback kid? Ja, alltså det brukar ju vara så här att när det börjar gå bra i valrörelsen, även för de som det börjar gå dåligt för, att det håller i sig ett tag. Så det är mycket möjligt att det är så. Och nu är det så att många väljare brukar bestämma sig sent. Hur säker är man egentligen på en sån här mätning? Man är säker på att det är den opinionen, eller ganska säker på den opinion som är just idag. Den här mätningen gjord precis de senaste dagarna. Men det är ju till exempel så att 14% i den här mätningen är osäkra. Så det är naturligtvis som Göran Persson säger, det är hårt och det är säkert inte klart förrän precis på valdagen. Tack Lena, vi återkommer till dig. Bråket kring försvarets stora helikopteraffär fortsätter. Nu säger KU-ordföranden och moderaten Per Unckel att konstitutionsutskottet har skäl att ännu en gång granska helikopteraffären. Den militära underrättelsetjänsten MUST anklagar försvarsledningen och överbefälhavaren för att mörklägga brottsutredningen om att militärer skulle ha läckt uppgifter om den pågående upphandlingen till ett av helikopterföretagen. Men den högsta försvarsledningen har nu kommit fram till att inga oegentligheter har skett. MUST avslöjar att en överst och en konsult misstänks ha läckt topphemliga uppgifter till en helikoptertillverkare under den pågående upphandlingen. Samma helikoptertillverkare vann också senare storordern. Men nu tar försvarsledningen tillbaka alltihop och kör över sin egen underrättelsetjänst. Jag är faktiskt väldigt nedstämd och bedrövad faktiskt över vad som har skett. Så man försöker tysta ner hela affären? Ja, man kan inte se det på annat sätt.
Försvarsledningens dementi är skriven efter att det konkurrerande helikopterföretaget Sikorsky hotat att stämma staten på 115 miljoner kronor för att upphandlingen missköts. Personer på MUS som har varit inblandade i den här utredningen menar att försvarsledningen vill sopa brottsutredningen under mattan. Det får stå för MUSs personal och framförallt som du har intervjuat dem. Men vad är din uppfattning om? Min uppfattning är att Försvarsmakten har ingen anledning att sopa någonting under mattan. Vi har inte farit in med några påhittade saker, utan det vi har lämnat är det vi har fått fakta inlämnat. Så låt det förbannat, låt det upprörd. Ja, det kan vara förnamnet. Min personliga uppfattning är att man lägger locket på. Ja, det är det som är det gåtfulla. Att de underkänner sin egen säkerhetstjänst. Och det är det som väcker frågorna om vad det egentligen är för motiv som ligger bakom deras och andras agerande. Och jag tycker att de är skyldiga oss alla svaret på vad det är som egentligen har hänt. Klarhet måste bringas. Om inte annat så tycker jag att riksdagens konstitutionsutskott, som har granskat detta en gång, inte kommit i mål ordentligt, har skäl att granska det på nytt. För fjärde gången i rad härjar i natt en brand i Norrköping. Den här gången i ett kemikalielager. Branden utlöste ett antal explosioner när kemikalierna antändes, men ingen människa skadades. Brandmän från fyra stationer bekämpade elden och fick den under kontroll efter ett par timmar. Det här är alltså den fjärde större eldsvådan på 5 dagar i Norrköping. Och polisen har nu tillsatt en särskild utredningsgrupp eftersom bränderna misstänks vara anlagda. Utrikes. Fyra palestinier dödades i natt i samband med israelisk beskjutning i Gaza. De dödade var en mamma och hennes båda söner samt en släkting till dem. Vid sjukhuset i Gaza uppgav överläkaren i natt att det tog 40 minuter för ambulansen att nå fram till offren för den israeliska beskjutningen. Anledningen var enligt läkaren att israeliska soldater hindrat utryckningsfordonen. Något som hänt upprepade gånger sedan intifadan inleddes för 2 år sedan. I natt dog 4 palestinier och 5 skadades när israeliska stridsvagnar besköt ett hus i Gaza. De dödade tillhörde samma släkt. Enligt försvaret hade några misstänkta personer närmat sig en armépostering och därför sköt soldaterna. Läget i Gaza har varit spänt under de senaste dagarna. Igår ställde Israel in ett möte på hög nivå. Syftet med överläggningarna var att diskutera en plan där palestinierna skulle återta kontrollen av Gaza i utbyte mot ett stopp för angrepp på israeler. Så till morgonens marknadsnoteringar. I Tokyo går kurserna ner minus 1,6% just nu. Igår stängde både Dow Jones och Nasdaq ner 1,5 respektive 2,5%. Dollarn just nu 9,32, euron kostar 9,15. Och i fotbollsvärlden, Jonas, där fortsätter affärerna. Just det, 2 tunga övergångar från Djurgården blev klara igår. Först kunde sporten meddela att målvakten Rami Shaban har skrivit på ett 2-årskontrakt med engelska mästarna Arsenal. Och nu är det också klart att Abgar Barsom lämnar klubben och går till holländska Herenveen. Ett 2-årskontrakt handlar om, och Barsom blir därmed klubbkompis med Stefan Selakovic, Erik Edman och Petter Hansson. Liverpool hakar på i täten av Premier League. Bortamötet med Blackburn startade med Blackburn-ledning, men Liverpool kvitterade genom Danny Murphy. De röda tog sedan över protokollet efter norrmannen Jon Arne Rises lobbnick. Men sen glömde man bort helt och hållet att markera Corrado Grabbi, som helt solo i straffområdet skallade in slutresultatet 2-2. Liverpool obesegrade hittills och 2 i tabellen. Blackburn är 7. I Champions League skulle igår kväll avgöras vilket nordiskt lag som skulle få spela vidare i ligan i ett tungt prestigemöte mellan Norge och Danmark. Rosenborg vann första matchen med 1-0 och även igår tog norrmännen ledningen. 1-0 efter 39 minuter. Frode Jonsson höll sig framme när Brøndby-målvakten Mogens Krog plötsligt agerade handbollsmålis. Brøndbys svensk Mattias Jonsson träffade stolpen i den 67:e minuten, men istället för kvittering kunde Rosenborg utöka ledningen. Återigen, Frode Jonsson. Mogens Krog hade ingen lyckad afton. Med 10 minuter kvar tryckte Harald Brattback in 3:an och matchen var förstås avgjord. Det hjälpte inte att Brøndby fick 2 snabba reduceringsmål. Mattias Jonsson skallade in 3-1 i den 82:a minuten. Helt välförtjänt, Jonsson gjorde en bra match.
Mats Jörgensen fastställde sen slutresultatet till 3-2. Rosenborg till Champions League. Brøndby får nöja sig med UEFA-cupen. Däremot blir det inget Champions League-spel för Larsson, Mjällby och Hedman i Celtic. Celtic förlorade nämligen returmötet med Basel igår med 2-0. Sammanlagt blir det då 3-3 och Basel gick vidare på fler bortamål. Här hemma i Allsvenskan återvände nuvarande Helsingborg-tränaren Søren Kratz igår till arenan där han blev mästare i fjol. Bayern-fansen hade inte glömt och Søren Kratz hyllades under uppvärmningen. Men sen var det roliga över för Helsingborgs-tränaren. Kennedy Bakircioglu sköt 1-0 från distans redan efter 7 minuter. Och Bakircioglu var inte nöjd där. Innan paus pricksköt han 2-0 för Hammarby på riktigt Beckham-maner. Bakircioglus 9:e mål i år. Hoppet tändes för Søren Kratz en kvart in i den andra halvleken när Jesper Jansson med hjälp av Hammarby-försvaret ordnade en reducering. Men det släcktes lika snabbt när Pablo Pinones Arce spikade slutresultatet till 3-1. För Søren Kratz blev Söderstadion en mindre trevlig upplevelse den här gången. Hammarby är nu 8 i tabellen strax efter just Helsingborg. Andreas Vinciguerra lyckades inte heller han ta sig till andra omgången i US Open-tennisen. Hans förlust i 3 raka set mot tysken Alexander Popp igår innebär att bara 2 svenskar av 7 startande lyckades vinna en match i årets sista Grand Slam. Den ena, 18-årige Robin Söderling, möter idag chilenaren Marcelo Rios i den andra omgången. Thomas Enqvist spelar först imorgon. Och en som säkert är bekymrad över den dåliga svenska insatsen är Mats Wilander. Igår meddelades det nämligen att han är Sveriges nya Davis Cup-kapten från och med 2003 och 3 år framåt. Vem som ska assistera honom är inte klart, men Björn Borg nämns som ett tänkbart namn. Diego Maradona har nu gjort en Jimmy Nordin och spelat in en skiva. Den här skönsången ska samla in pengar till argentinska barn i nöd. Och igår bjöd han under pompa och ståt på den här första singeln som heter ingenting mindre än Guds hand. Jag vet inte om det var gåshud eller kalla kårar man fick av den här chansången. Vad säger du, Anders? Ja, någonting däremellan. Någon listett eller det blir knappast bli. Jag kan inte tänka mig det. Ingen listett med vädret heller faktiskt. För en del moln idag vi har att berätta om. Men varmt och skönt framförallt i söder. Det ska det bli. Mm. Hela prognosen kommer nu. Ja, igår snackade vi om att vi hade då en kallfront som var på väg att passera österut, men att det fanns mer moln på lager ut på Atlanten som också hade planen på att ta sig hit till idag då. Och det senaste dygnet kan vi se att molnmassorna här har vält in då, ganska splittrad form i och för sig, men vi har nu ett stråk här ute som är kopplat till ett frontsystem. Och det berör i första hand nu med lite högre molnighet och Norrland. Ganska klart över södra Sverige ser det ut att vara, men det finns en hel del markdimmer kvar. Men då kommer solen att torka upp efterhand här under dagen. Vädret då idag längst i norr så har vi den här molnigheten som kommer att dra upp då vidare mot nordost. Regnet kommer väl in då över inlandet här först framåt sena kvällen. Men gråvädret sprider sig in redan under middagen. Alla längst i norr så har vi en svag högtrycksrygg och den kommer att hålla emot ganska bra och ge rätt soligt väder under förmiddagen och även eftermiddagen. Och temperaturerna nu 16-17 grader som bäst här vid kusten och lite lägre i inlandet. Som sagt, det kommer regn då senare från kvällen eller natten. Och hasar oss ner till landets mellersta del så kan vi se att vi har en del moln att räkna med även här söder om de här regnmolnen längre norrut. Nu är den här molnigheten ganska tunn, det rör sig mycket om fjädermoln, den här cirrusmoln som vi säger. Och det gör att solen kommer ändå lysa igenom och ger drygt 20 grader i de södra delarna, lite lägre längre upp i mellersta Norrland. Och de här tunna höga molnen får vi också räkna med i södra Sverige idag. Solen kommer att kunna skina igenom på rätt många ställen och temperaturerna kommer att nå upp till en 23-24 grader under dagen.
Så att det är i alla fall då grått väder i norr och ganska soligt väder i söder, bortsett från fjädermånen. Det här är alltså dagens läge fram på eftermiddagen. Och till imorgon sen så kommer det här frontsystemet som vi har här borta i väster då att dra vidare österut. Och det innebär att kallfronten har dragit bort mot Finland och så ersätts den av västliga vindar som för in i och för sig ganska torr luft. Temperaturen når drygt 20 grader här i söder, lite lägre när vi kommer längre upp i norr. Och där har vi då rester av molnområdena som ger en del regn. Och sen kan vi också räkna med regnskurar i parti och minut faktiskt. För att det är ganska ostadigt stråk här från Norska havet ner mot fjällvärlden och in mot Norrlands inland. Där det blir i och för sig kan torka upp då efter kusten. Och en liten kort utblick sen till på lördagen, då har de här molnen dragit vidare. Men en ny omgång kommer in här från sydväst, ligger någonstans över mellersta Sverige. Med lite svalare väder i norr, men varmt och skönt i söder, som hittills. Jag lämnar över till soffan på återseende om en halvtimme. Tack Anders. Lite regn på trädgården, inte så dumt va? Nej, jag såg att det var, vi ska ju så småningom ut i verkligheten idag. Det regnade i alla fall inte här på morgonen. Det såg lite molnigare ut än vanligt. Ja, det gjorde det. Men du, nu ska det handla om något som, eller strax ska det handla om något som du är expert på. Absolut, jag var faktiskt på Solvalla igår där det kördes V64. Och de två sista loppen i V64 är alltid dagens dubbel. Det är det vi ska visa. Strax.